Välkommen till den här kursen då, den första introduktionen va, förutom till programmen som ni har fått här idag. Och idag ska vi då syssla med en introduktion till kursen grundläggande programmering. Och vad finns det för någonting att veta om den här då? Då går jag till kursens webbplats. Nu finns det egentligen två stycken här. En som finns här på MyMoodle och så finns det en på CoursePress. Allt material egentligen, det som är så föreläsningsanteckningar eller föreläsningar, guider, övningsuppgifter, examinationsuppgifter, det publicerade på något som heter Gitbook. Det här som ni hittar merparten av allt material, medan all studenthantering, det är det som ni hittar egentligen i MyMoodle. Så där kommer ni alltså anmäla er till examinationstillfällen och liknande, men egentligen inte till någonting annat. Introduktionen då, ja. Det som jag kommer att syssla med här idag då har vi själva presentationen jag kommer att hålla. Det är det som ni hittar där under föreläsningsmaterial. Tidigare introduktioner, varför man nu vill se på sånt gammalt mjölk. Men där har ni i alla fall från 2015, 16 och 17 de tidiga introduktionerna som jag hållit till den här kursen. Den har ju förändrats lite under åren här, men i princip så är det samma saker som jag säger alltså under introduktionen och för alla under föreläsningarna också. Dagens inspelning då, ja, när jag har producerat den och klippt och trixat och fixat lite, då kommer en länk där under 2018 såklart, så att ni enkelt och snabbt kan komma åt de här sakerna. Annars så finns det ju alltid en spellista, och nu är det ju en tom grå ruta här på spellistan, och det har att göra med att jag har inte haft några föreläsningar än i år va. Men annars så hittar ni då de tidigare årens föreläsningar i form av spellistor. Så här kan man bara gå in och välja vilken föreläsning det är nu man skulle vilja titta på. Så är det som så att jag blir sjuk eller av någon annan anledning, vi har tekniska problem eller någonting som där som gör att det skiter sig med en inspelning, då gör vi inte som Babel, kastar den i sjön. Eller rätt sagt, det är just det vi gör, men då tar vi förra årets avsnitt och så får ni kika på det istället va. Men där finns det alltså samtliga föreläsningar och lite annat material då från tidigare kurstillfällen här, eller kursomgångar. Men dagen då ska jag då ha en liten presentation här. Och jag kommer prata om lite olika sätt som man kan lära sig det här. För jag menar, jag kommer ju inte att stå och tala om den enda sanningen. Jag kommer väl att ta och prata om sanningen som gäller i den här kursen såklart. Men det finns ju alltid olika sätt att vinkla olika saker på också. Här under externa resurser som ni hittar just under introduktionen, där finns det massa länkar som man kan ta och besöka om man vill veta mer om JavaScript, fast kanske på ett annat, lite annorlunda sätt. Det finns ju JavaScript tutorials, You Don't Know JS, en bokserie, allt det här är öppet material också. Så där kan man gå in om man vill, om man är helt nybörjare, helt gröna, okay, då kan man ju till exempel gå in och titta på de här länkarna och se ifall men det här är ju någonting som passar mig på den nivån jag är. Om det nu är som så att de här föreläsningarna och kursens upplägg inte passar riktigt. Men själva introduktionen. Ja, det är kanske bäst att säga börja med det här. Ofta de här presentationerna som jag håller, de har en sån här grön skylt som har med upphovsrätt att göra. Det är bara för att tala om att nej, jag och de flesta av mina kollegor här, vi är inte som alla andra som låser in vårt material i något kassaskåp på något sätt, utan det här vi kör efter någonting som heter Creative Commons, nu kommer jag inte ihåg vad licensen heter då, erkännande för internationell licens. Det betyder helt enkelt att vem som helst får göra vad som helst med det här materialet. Man kan ta och planka det rakt av och trycka det i en bok och tjäna pengar på det. Lycka till med det. Men alltså det är helt öppet. Man får sprida det precis hur man vill. Och så är det med allting som vi producerar på det ena eller andra sättet inom kurser. Och är åtminstone fullt ut i den här kursen. Kursledningen då? Ja, vilka är det som driftar den här kursen då och kör den? Ja, det är jag, Mats Lock.
också Johan som ni har precis har träffat, va? Vi är alltså kursansvariga då. Vi är alltså två stycken kursansvariga. Och det är egentligen av lite, ja, av flera olika skäl. Alltså, jag menar, skulle jag bli långvarigt sjuk, skulle Johan bli långvarigt sjuk, okej, då skulle kursen fortfarande kunna rulla på obehindrat, va? Så det är två stycken som delar kursansvaret här. Sen så har vi ytterligare kursledare här, Jakob och Johan. Jakob och Johan, de kommer ni bara att träffa i samband med examinationer. De hjälper till med den delen. Jag menar, ni är, jag vet inte riktigt hur många ni kommer att bli i slutändan, men 140-150 studenter som läser den här kursen, och vi har muntliga examinationer med er, enskilt. Och då går det åt lite resurser. Så därför behöver vi vara fyra stycken examinatorer beträffande de sakerna. Sen har vi väl andra verksamheter, läraktiviteter här, förutom föreläsningar som jag utslutande kommer hålla och examinationer som vi alla fyra kommer hålla, så har vi någonting som även heter då handledningstillfällen. Då har vi både på campus och vi har det på distans. Då kommer inte Jakob och Jan vara med på dem, utan då har vi amanuenser, duktiga tidigare elever, eller förlåt mig, inte elever utan studenter det heter, va? Som hjälper till med det här. Nu glömde jag fråga Johan vilka det var i år, för det har jag ingen koll på. Men i samband med handledningstillfällen då är det antingen jag, Johan eller någon amanuens eller några amanuenser som hjälper till och besvara frågor. Och sen så är det en liten brasklapp här då. Lite citat. Det är någon elak jävel som har sagt någonting. He who can does, och sen så he who cannot teaches. Det håller inte jag med om. Utan jag tycker det är mycket bättre med den här. Those who can do, those who can do more teach. Det är en okänd som har sagt det. Och det är inte jag. Utan det där har jag hittat någonstans. Saknas ju referens eftersom det är okänt, va? Alltså det som jag vill säga med det här, okej, vi är kursledningen och vi har andra som är inblandade i kursen. Vi kan inte allting. Vi kan ganska mycket. Vi kan förhoppningsvis lotsa igenom den här kursen då. Framförallt. Men är det som så att vi får frågor som vi inte kan svara på, då kommer inte jag i alla fall, och inte Johan, inte John och inte Jakob och andra slingra sig och försöka komma undan, utan då får man ju liksom stå där och säga sorry, jag kan inte det, kolla upp det tills imorgon. Men vi, nödvändigtvis så har vi inte alla svår, va? Men många har vi. Nu ska vi se här. På campus var det Emil och Anton som skulle hjälpa till, och sen så var det Olle på distans. Så det är tre ytterligare då som är inblandade i ledningen av kursen. Och Emil och Anton och Olle, de är ju alla gamla studenter. Och vad är det för någonting som ni ska göra i den här kursen? Ja, om man tittar på det ytterst då, så kan man ju läsa kursplanen. Och det är där som jag kopierat de här målen därifrån. Och de här målen, ja, de förstår ni nog inte förrän om 9 veckor egentligen vad de här innebär, eftersom det finns massa uttryck här som ni är helt obekanta med, troligtvis. Men alla de här målen då kommer kursledningen i samband med examinationen och multiexaminationen att undersöka hur fan de uppfyller. Så den första examinationen till exempel, som är om 5 veckor tror jag det är, va? Ja, då kanske det är målen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 också kanske då, va? Så vi kommer titta på och bedöma och så får tala om ni är godkända eller inte godkända på examinationen beträffande de här målen alltså. Och frågorna som ställs, de syftar, de är direkt kopplade till de här målen på det ena eller andra sättet, va? Och frågorna i stor utsträckning grundar sig på hur saker och ting presenteras och diskuteras i kurslitteraturen, och för all del på det viset som jag själv här under föreläsningen kommer att diskutera runt omkring olika aspekter här.
Okej, men efter de här 9 veckorna, för det är inte 10 veckor som det traditionellt är av någon outgrundlig anledning som jag inte ska gå in på närmare, så har vi bara 9 veckor att leka på i den här kursen. Men ni får 7,5 poäng när ni är färdiga i alla fall. Men när ni är färdiga här nu då efter den här, då kommer ni alltså efter kursen kunna skriva då lite enklare applikationer i ett programspråk eller skriftspråk beroende på vilken syn man har på saker och ting som heter JavaScript. Vad har ni då för någon användning, omedelbar användning av det här då? Jo, den här kursen utgör då förkunskap till kommande kursen ni kommer att läsa. Så är ni inte godkända på den här kursen fullt ut, då har ni inte rätt att fortsätta utbildningen, alltså läsa kommande kurser. Det är ingen mening för er. Jag menar, klarar ni inte av den här kursen, hur ska ni då kunna lära er programmera på klientsidan med JavaScript tillsammans med det som ni kommer läsa i den andra kursen som ni läser den här perioden, det vill säga HTML och CSS. Då gör vi ju en otjänst liksom att låta er vara kvar i utbildningen. Så det är därför som vi har förkunskaper, så det är jätteviktigt att ni klarar av den här kursen. Plus alla andra kurser ni ska läsa under utbildningen också såklart. Alltså, va? Men här får man verkligen ligga i under de här 9 veckorna för att nå hit så att man blir godkänd på den här kursen. För ni ska ju fortsätta att lära er mer om JavaScript i kommande kurser. Ni kommer att lära er andra programspråk då också dessutom. Kanske inte nödvändigt i de som står och uppräknar det där som C# och PHP, men andra språk blir det hur som helst. Och kurslitteraturen, det är inte den som står i kursplanen, utan i kursplanen står det den andra utgåvan av den, utan jag rekommenderar starkt den tredje utgåvan istället. Om ni redan har införskaffat den andra utgåvan, ska ni då gå hem och gråta eller sitta hem och börja gråta med en gång ni på distans? Nej, det gör inte så himla mycket egentligen, för böckerna är väldigt, väldigt lika. De har förändrat den här lite grann till det bättre. Den följer en modernare syntax, eller hur jag ska uttrycka mig, beträffande hur JavaScript skrivs till exempel. De har tagit bort vissa avsnitt och lyft in nya avsnitt, men det får vi titta lite närmare på. Men den goda nyheten är att ni kan inte köpa den här boken. Den släpps inte, vad har jag hittat någonstans? Det var den nästan sista oktober. Men vilken tur att den här boken är fri då. Och den finns online. Och första gången som vi kör den här kursen, då stod det inte hyfsad där, utan då stod det bra bok. Nu står den hyfsad, för den är inte bra i alla avseenden. Utan jag kommer vara tvungen att tillhandahålla lite länkar till annat material till exempel. Men det löser vi ju allt eftersom. Men den finns fria tillgå online hur som helst. Och den här boken som är publicerad online, den är lite smårolig i vissa avseenden. Så till exempel imorgon kommer jag börja prata om, ja, kanske någonting in introduction, när jag kommer prata om values, types and operators. Det kan man ju kika i studieplanen, vad det är för någonting och handledningarna där, eller det som är skrivet där. Men det som är latsen med den här är att man kan gå in liksom när man sitter och läser boken och så undrar man liksom, vad händer om jag gör den här förändringen? Vad mycket kod är att skriva av och köra in i min egen utvecklingsmiljö så jag kan testa det här fullt ut. Men okej, det latsen är att man kan testa direkt i boken här. Det kan man ju inte alltså göra i papperskopian, självklart, men här kan man göra det i alla fall så. Jag orkar ju inte räkna ut i huvudet vad det där blir. Det är ju arbete med det. Då skriver vi lite programkod för det istället. Run code. Ja, det blir 1144 tydligen det där. Och vad händer om jag tar och multiplicerar med 17 där istället? Nej, 42 såklart.
Det blir 4368. Ja, det är möjligt att liksom gå in och påverka och förändra de här kodexemplen som finns i boken. Så använd den här. Jag kommer att försöka göra som så i tydligare och i större utsträckning kanske har gjort tidigare kursomgångar. Att peka på vad dagens föreläsning handlar om i kurslitteraturen så att ni får en hårdare knytning mellan kurslitteraturen och det som jag står och pratar om på föreläsningarna. För det är viktigt alltså att ni läser. Och det jag kommer att prata om det är hur saker och ting presenteras alltså i kurslitteraturen här. Sen så finns det en massa andra källor också och det är jättebra att läsa dem också. Men jag kan inte stå och prata om alla källor som finns till hur man kan och bör skriva JavaScript utan vi får välja den här kurslitteraturen. Det kanske inte är den världens bästa som finns. Det är inte världens bästa som finns. Nu har inte jag läst alla i och för sig, men det som gör att vi har valt den här är att den är fri. Och att den är tillräckligt bra. Och en viktig aspekt runt omkring det här också, varför jag har valt den här boken då, det är ju att den inledningsvis, alltså de kapitlerna som vi kommer att diskutera under kursens gång, är inte knuten till att sitta och skriva JavaScript som går på en klient i en webbläsare med andra ord då. Utan vi kör på en annan plattform då som heter Node, men det återkommer jag till. Men det är jättebra i alla fall att vi har en resurs som är fri för oss att använda och vi kommer under den här kursen, lite slarvigt uttryckt i alla fall, att ägna oss åt kapitel 1 till och med 12. De resten av kapitlerna, det blir nästa kurs som Johan kommer ha som handlar om klientsideprogrammeringen då med JavaScript. Så den första halvan av boken i princip så där i alla fall till den här kursen och sen den andra halvan använder vi samma kurslitteratur i kommande kurs. Ja, fråga. Hur många kapitel per vecka? Det kan jag inte säga egentligen annat än att jag har påbörjat att skriva lite studieanvisningar. Men alltså det här med antal kapitel, det är ju inte liksom direkt proportionellt emot hur svårt det är att lära sig en sak. Det kanske är som så att det finns ett kapitel som heter objekt och dess metoder. Nu gör det inte det, men vi säger det. Det är supersvårt, det behöver vi 5 veckor till. Medan kapitel 1, 2, 3, 4, 5, 6, det river vi av på en vecka. Men det finns alltså studieanvisningar här. Och som jag kommer återkomma till det här. Men som den här veckan, då har jag introduktionen, så har vi föreläsning 1 och föreläsning 2. Om vi nu tittar på föreläsningen imorgon så har vi några nyckelord där och sen har jag som vanligt föreläsningsmaterial, en presentation och sen så har jag de kurslitteraturen då i de kapitlen och de avsnitt som finns i kurslitteraturen och de här de är ju direkt länkade då till. Så det är det vi kommer gå igenom imorgon i princip? Det där är det som jag kommer prata om imorgon, ja. Och då kan man direkt hoppa in liksom direkt i onlineboken här då. Där man diskuterar det här, någonting som heter binding names. Är det någon som vet vad en binding är? Ja, jag visste inte heller innan den här utgåvan kom för det här heter normalt sett variable. Men det är ju en annan historia. Det får vi återkomma till. Men alltså det är kapitel 1 till 12. Ni kommer och till varje föreläsning så finns det alltså vilka kapitel eller vilka delar av kurslitteraturen som en specifik föreläsning berör. När man ska läsa vad då? Ja, det kan man gå in och titta i studie. Vad heter det nu då? Aha, vad kallar jag det? Studieanvisningar, ja, det är, som jag inte har skrivit riktigt färdigt än. Nej, jag vill inte läsa någon bok. Jag struntar i att ta del av den här boken. Eller något, så klarar jag mig bara då på föreläsningen och de övningsuppgifter som finns. Liksom. Nej, det gör man inte, utan man måste ha något annat material i sig än någon, för jag är ingen författare.
Det finns de som är så fantastiskt mycket bättre på det här, till exempel den här författaren. Men det finns också andra då, som man kan hitta det man behöver hitta för att förkora och så lära sig mer eller lära sig från början det här med JavaScript helt och hållet. Men alltså, jag kommer inte tillhandahålla något material som på något sätt kan ersätta den här kurslitteraturen. Utan ta del av den. Den är ju fri dessutom. Och så upplägget då, hur kommer den här kursen att se ut? Alltså när jag pluggade så var det merparten, för att säga alla kurser som jag läste, de var upplagda ungefär på det sättet att 10 veckors period, halvfart, man läste och teori och höll på med laborationsuppgifter 9 veckor och sen så den 10:e veckan så var det bara en tenta som återstod. Så då gjorde man ingenting då i 8 veckor. Inte jag såklart, men mina kursare. De hade roligt i 8 veckor och sen så såg man inte röken av dem den 9:e veckan, för då var de instängda och pluggade som för att de skulle klara tentan då. Det där är en alldeles utmärkt sätt att lära sig för tentan, men inte lära sig för livet. Och ni ska lära er för livet, så därför har vi ett lite annorlunda upplägg här. Nämligen att vi har inte en avslutande tenta sista veckan, utan här är kontinuerlig examination så tillvida att kursen är uppdelad i 2 olika delar. Från början här är en 3, men det blev inte riktigt bra. Det tog för mycket resurser, så nu är det 2 delar. Så nu om 5 veckor då kommer den första examinationsuppgiften. Så under de här 5 veckorna som jag framför då, så gäller det liksom att plugga hela tiden, va? Och varje del då, del 1 och del 2 då, varje del då är uppbyggd så att det finns ett antal föreläsningar, antal övningsuppgifter som är frivilliga att göra. Gör ni inte dem så klarar ni inte av examinationsuppgiften. Så frivilliga är de. Men de är inte examinerande på något sätt. Ni får inga poäng för om ni gör 1, 2, 3 eller 10 övningsuppgifter. Men ju fler övningsuppgifter som ni gör, desto bättre kommer ni att lyckas på examinationsuppgiften. Och den muntliga examinationen i totalt då. För jag menar, det är ju inte bara det praktiska handlaget att ni ska visa att ni kan liksom att skriva programkod. Ni ska kunna föra resonemang och förklara kod och begrepp vad det nu kan vara. Så teoridelen, och det är det som är den muntliga delen i det här. Så den schemalagda verksamheten här nu då, det blir ju inte så många timmar i veckan. Och synnerhet om man tittar på en enskild student, alltså då har vi föreläsning 2 timmar i veckan, en handling tillfälle 2 timmar i veckan i princip då, sen så lite examination och sånt. Vi säger väl 5 timmar i veckan. Hur många timmar kommer ni ägna åt, eller bör ni ägna åt en kurs enligt på pappret då? Ja, det är 20 det. Så då har ni 15 timmar på egen hand. Okej, man behöver kanske inte hålla på och jobba 7 dagar i veckan, vi säger 5 då. Så då är det 3 timmar i veckan utanför schemat som ni ska sitta och jobba med kursen då. Och det är lågt räknat. Sen har ni en kurs till som är upplagd ungefär på samma sätt. Eller där ska ni också ägna 20 timmar åt i alla fall. Oftast när vi tittar på kursvärderingarna här, sammanställningen av dem, så är det ju de som behöver lägga 30 timmar i veckan på den här kursen. Men det finns andra som klarar sig på 3. Men var beredd liksom att ni behöver lägga ner 20 timmar åtminstone på det hela. Föreläsningar, 8 stycken. Vi river av 2 stycken den här veckan. Sen är det en i veckan i princip. Det som kommer utan de här examinationsveckorna. För då har vi någonting som heter peer instruction. Med andra ord, jag kommer stå här och rabbla upp massa frågor. Och sen så kommer ni att få ett antal olika alternativ att välja mellan. Och det sitter ni och gör via den enheten ni föredrar. Antingen är det telefon eller en dator eller vad sjutton nu kan vara för någonting. Och sen så ser vi då, liksom, aha, det är 50% som kunde den här frågan. Okej, då får ni ta och diskutera i grupper. Inget examinerande moment heller, men det brukar vara som så att deltar man på de här peer instructions så lyckas man rätt så bra på de här muntliga examinationerna också, eftersom det finns viss risk, chans beroende på hur man ser på det, att frågorna återkommer ifrån peer instruction i den muntliga examinationen. Föreläsningarna spelas in, peer instruction spelas
Inte in. De kommer att ligga där, men helt oproducerade. Så det är jättetråkigt att sitta och glo på det där i 2 timmar där det är så mycket pauser. Men de finns, kommer att finnas på YouTube, men jag kommer inte att producera dem, klippa ner dem eller göra någonting sånt där med dem. Det är definitivt någonting som man ska avnjutas varmt. Det vill säga live då, va? Handlingstillfällen, 9 stycken där. 2 timmar, alltså 1 handlingstillfälle i veckan om 2 timmar. Och sen så har vi examinationstillfällena då. Varje examination, alltså individuell, är på 30 minuter. Så då under den tiden så ska vi riva av ett gäng frågor. Och förhoppningsvis lika många svar. Och sen så ska vi då titta på den praktiska uppgiften också som ni har gjort tillsammans med till examinationen som sådan. Och göra en liten bedömning av den också. Okej, när sker det här i tiden då? Ja, det kan ni ju se i schemat såklart. Så i kursens schema så hittar ni alla de här olika schemalagda läraktiviteterna. Och ja, ska man gå på föreläsningarna eller liksom, vad fasen, jag ligger hemma istället. Och sen tittar jag på det här ikväll. Och sen så ringer det på dörren och sen så var den kvällen borta också. Med andra ord så blir det inte av att jag tittar på den här föreläsningen. Det är absolut smartast att man försöker vara med ni campusstudenter, följa de här på plats. Det surras en hel del i pauser och i anslutning till föreläsningen, både före och efter och sådana här saker. Och det är väl bra att vara med i en grupp och delta där. Så man ska definitivt gå på föreläsningarna. Man ska utnyttja allting som har med handledning att göra det också. Och någonting som man måste gå på, det är muntliga examinationerna då. Så redan nu är det viktigt då att ni liksom bokar in det här. Och då ser vi då att muntliga examinationen, det är från den 4/10 till den 15/10, det är heldag 8-17. 2 dagar med muntlig examination, 16 timmar. Det är någon gång under den tiden som ni kommer att bli tilldelad en tid. Eller ni får välja en tid snarare. Jag kan inte nu ge er någon tid, utan det är en tid som ni själv får välja. Men någon gång under de här 2 dagarna kommer ni vara tvungna att välja en halvtimmes pass. Så ser ni att det står någonting i grått efteråt. Va? Ja, förnyad examination, som det heter på kanslisvenska, vill jag på att säga. Om examination säger man väl i vanligt tal. Det kan ju vara som så att man inte har tillfälle att vara med vid ordinarie tillfället. Eller att man blir underkänd på examinationen. Då måste man ha en chans att få en omexamination eller förnyad examination. Och det som är grått efteråt där, det ligger 10 dagar efter ordinarie tillfället. Det är redan inplanerat i schemat för den första examinationen. Den andra examinationen, det är 1 och 2 november. Det är bara preliminärt än så länge, för det finns inte med i schemat. Men preliminärt är 19 där i alla fall. Nu kan det vara som så att den första examinationen, eftersom det är så många som fortfarande läser kursen där, att tiderna som vi har möjlighet att erbjuda tar slut på torsdagen och fredagen. Då får jag lägga till fler tider på måndagen då efter det här då. Vad det nu blir för något datum. 8, va? Men det gör jag i så fall först när tiderna har tagit slut. Så det kan man också kanske vara lite beredd på. Om man går till MyMoodle så ser man här nu då, det här är jag väl inne som student, tror jag. Ja. Då ser man just de här deadlinesen som finns beträffande ordinarie examinationstillfälle. Och då ser ni där att efter den 1 oktober fram till deadline så kan man då registrera sig på en tid som man vill examineras på. Det här modulen eller MyMoodle har jag aldrig använt, så jag hoppas det här kommer att fungera smärtfritt. Om inte annat så löser vi det allt eftersom, men jag hoppas att det kommer att fungera bra. Om inte annat så får ni träna på er att registrera i en grupp.
innan dess. För ni har ju registrerat sig på kursen, va? Får ni göra det en gång till faktiskt. Fast via någonting som heter det andra uppropet. Och det andra uppropet, det kan ni då svara på från och med den 13 september som sen vecka framåt också. Och det andra uppropet då, vad gör man då? Oh, man går in och klickar på ett ställe här. I My Moodle, och sen så ska man dessutom ha fixat med någonting som heter GitHub också dessutom, och gjort någonting som heter en commit. Det där återkommer vi till såklart. Men det är två saker som man behöver göra. Gör man det, då har man svarat fullständigt på det andra uppropet och behåller man sin registrering på kursen. Så det är superviktigt att du gör det där. För annars så vet vi inte riktigt vilka det är som är aktiva på kursen eller inte. För det är många som registrerar sig, men så blir man då blir man antagen som kanske som reserv då till någon annan utbildning som man hellre vill gå. Och då går man ju den då, så struntar man i den här kursen helt och hållet då. Sen så tror vi att personen i fråga är aktiv på kursen och ja, vad sjutton, varför producerar inte den här någonting? Varför gör den här personen ingenting? Ja, då råder vi bot på det med det andra uppropet. Så det här är först efter 14 dagar ungefär vad som vi genomför här. Ja. Var kan man se det här någonstans? My Moodle på kursens webbplats. Ja. Jag ser inte andra uppropet någonstans. Ja, där. Är det gråmarkerat eftersom den är begränsad, ja, i tiden? Ni har inte tillgång till att göra det här med en gång. För det är för nära kursstarten. Va? Så därför har jag satt ett datum på det. Så att det från och med den 13 september som man kan göra det här. Det är väl en torsdag, tror jag. Och hur skulle man göra då? Ja, det kommer att stå anvisningar sen när du kan klicka på de här. Så det... Så du var lite om examination och peer instruction, sa jag väl ingenting med. Ja, det är jättebra att vara med på dem. Jo, det sa jag, va. Jag säger det en gång till så kanske ni kommer ihåg det. Var med på peer instruction också. Okej, okay. Ska vi till lite sanningar här igen då. Någonting som någon har uttryckt då. Education is not received, it's achieved. Vad innebär det här då? Vi är alla urusla lärare som jobbar här, så vi kan inte lära er något. Vi kan bara ge förutsättningar så att ni själva lär er. Och sen, learning is not a spectator sport. Alltså, ni ska inte sitta här och applådera med jämna mellanrum om det nu händelsevis finns någonting att applådera åt. Utan det är jättebra om man är aktiv, ställer frågor, tack. Och sådana här saker under resans gång här. Då blir det så väldigt mycket mer levande och roligare, va? Och är ni här på campus, ja, då ställer ni frågorna direkt här. Eller känner ni obekväma med det här? Då kan man ju ställa frågorna i Slack då. Johan pratade väl lite om Slack, va? Hur ni bar er åt för att komma åt det där och allt möjligt sånt där. Kursen har en Slack-kanal. Där kan man ställa frågor. Det är det här som jag försöker hålla ett öga på under föreläsningarna. Också, för det här som jag får frågorna på distans, och ja, kanske någon av er här också som sitter här som är obekväm med kanske att ställa en fråga öppet, så att säga, att då det känns det bekvämare att filtrera saker och ting via ryggmärgen ut i fingerspetsarna då och knacka på tangentbordet. Så Sam Pernilla här på distans har valt att ställa en fråga som jag kommer att besvara lite senare. Och det kan ju vara så här, va, att det kommer en fråga här på Slack-kanalen och sen så kan man tro att jag har glömt bort den där. Det kan ju hända det också såklart. Men det kanske inte passar bra just då att besvara frågan. Utan att försöka komma ihåg det till senare, för då vet jag, alltså av 3-4 bilder någonstans där, så kommer jag ta upp och diskutera det här, va. Så ni ställer ni frågorna på distans så kan det vara som så att jag inte med en gång besvarar dem, utan förhoppningsvis får ni svaret lite längre fram, va? Och det är därför som jag står här med två skärmar också. Eftersom jag vill ha koll på Slack-kanalen om det dyker upp några frågor där. Så var aktiva då, det är inte bara en tyst åskådare. Sport det här med att vara en student och sitta och lyssna på en föreläsning.
Och sen så har vi ett jättelångt citat, en amerikansk politiker som har yttrat det här. Och man kan ju tro att Kahn har betalt per ord, han, viktiga ord han säger. Men hur som helst, det är rätt så bra faktiskt. Don't be afraid to ask questions. Det är ju klockrent. Man ska inte vara rädd att fråga. Don't be afraid to ask for help when you need it. I do that every day. Yes, indeed. Asking for help is a sign of weakness. Jag kan bara kort sammanfatta det här uttryck och säga, det här är ingenting som den nuvarande presidenten har sagt. Det här är ingenting som den nuvarande presidenten någonsin kommer att säga, men Barack Obama sa det en gång i tiden i alla fall. Två delar. Den första delen, 5 veckor, veckodummet 36 till och med 40. Under de här veckorna kommer vi syssla med de här begreppen då, värde, typer, operatorer, uttryck, satser, variabler, styrstrukturer och funktioner, datastrukturer som array och objekt. Ja. 36-40, det är veckonumren. Veckdagens vecka är 36. Och det är kurslitteraturen kapitel 1 till och med 5 som det här behandlar. Kanske inte alla rubriker som finns i de här olika kapitlen, men ungefär kapitel 1 till och med 5. Vi kanske hinner snoka lite och sniffa lite på något annat kapitel också, men ungefär så där under de 5 veckorna. Och den andra delen då, det är ju vecka 41 till och med 44, då kommer vi in mer på objekt och allting som har med det där att göra. Och det är kurslaturen 6-12, lite slarvigt då. Du behöver inte ta kort på presentationen heller. Nu är det några stycken som har gjort det här, för den ligger ju ute på kursens webbplats. Alla bilder och allting, ja. Så det kan man göra. Man kan gå in och titta på det här i förhand också. Och det är ju jättesmart att göra. Utvecklingsmiljön då. Okej, den utvecklingsmiljön som merparten av er kommer att använda er av och som kursledningen använder sig av också när vi kikar på er kod, det är Visual Studio Code. Det är en fri programvara. Code Edited Redefined. Ja, lite anspråkslöst. Det brukar vara de smartaste utvecklingsverktyg eller det bästa, eller ja, här har det liksom omdefinierat allting tydligen då. Varför har vi valt den här då? Jo, den är faktiskt väldigt bra den här, och framförallt ur den aspekten att det är väl några av er som sitter med mackar och några andra obskyra PC-maskiner precis som jag på mitt kontor. Och då kan man köra Linux, man kan köra Windows, man kan köra Mac OS av olika slag, va? Ja, alldeles utmärkt att det här verktyget fungerar på alla tre plattformarna då. Så det spelar ingen roll vad ni sitter med för någon plattform där hemma. Den här kan ni köra, och den tar inte mycket minne heller. Man installerar den, tror jag, på 5 minuter. Jag fick en ny dator här precis innan jag gick på semester. Och så installerade Visual Studio Enterprise, finns det någonting som heter. Det är en sån här billig historia som kostar ungefär 100 000 för en licens, men i och med att man går läser på ett universitet eller undervisar på ett universitet har man fri tillgång till det. Vad tog det? Tog det 3 timmar att installera? Jag vet inte hur många gig som försvann på hårddisken. Den här är nät, kan vi säga, och fungerar på alla plattformar. Och den har alla de här moderna sakerna i sig, och saknar man någonting, okej, då finns det någonting, ja, finns det olika tillägg som man kan göra då. Men det där, det står ju väldigt mycket om, eller tillräckligt mycket om i alla fall, bland guiderna som finns då. De vi får väl få återkomma till, men det är den som vi använder oss av i kursledningen, och merparten av er studenter kommer att använda det också. Sen så finns det andra versioner av Visual Studio, och det spelar ingen roll egentligen vilken av de där man använder sig av. För de flesta av de olika versionerna som finns av Visual Studio, Education, Professional, Enterprise, vad de nu heter eller har hetat, där kan man redigera precis på samma sätt som i Visual Studio Code, JavaScript.
Den här kommer ni också att använda, inte bara den här kursen, utan ni kommer använda den även i kommande kurser som 022 finns det en kurskod som heter. Det handlar om skriptprogrammering på klienten och använder den här. Och på serversidan så gör vi samma sak då i läs-PO 3 då. Vi kommer också använda den här editorn eller utvecklingsmiljön i läsperiod 4 då. Då kommer vi koda ett programspråk som heter C-Sharp, i alla fall ni som läser VP. Så ja, man kan köra allt möjligt i den här. Vi kommer inte att köra koden och exekvera JavaScriptet i vår webbläsare, utan vi gör det i en applikationsmiljö som heter Node.js. Som ni måste installera. Det står i guiden också hur man bär sig åt att göra. Och då är det superviktigt, nej inte nu längre faktiskt, men det är i alla fall smart att välja current. Det står också i anvisningarna, men nu visar jag det också, eller guiderna. Att det är den som ni ska ladda ner och inte den som heter LTS då, så long time support. För den som är den current här, det är den som innehåller det senaste i motorn. Allt det senaste som har kommit med JavaScript, men man är inte beredd liksom att stoppa in saker och ting i LTS-versionen, för det är den man lovar man att underhålla i x antal år. Jag kommer inte ihåg hur många just det när det gäller Node här, om det är 3 år eller om det är 5 år eller någonting sånt där. Men väl current är det inte hela världen om man råkar installera LTS-en där. Det är bara alltid installera om eller så kör man på det. Och när man installerar det här, då får man ju också installeras även det som heter NPN. Man kan också använda något som heter Yarn här för mig. Men NPN är det som vi använder oss av den här kursen för, någonting som heter pakethantering, vad det nu är för någonting. När ni installerar Node.js så installeras det där på automatik. Så det är ingenting ni behöver göra explicit. Ni kan bara liksom följa guiden där och verifiera att den har blivit installerad. Sen är vi i kursledningen lite nyfikna på saker och ting. Till exempel, hur går det för er? Hur har ni burit det åt när ni har kommit fram till den här lösningen av examinationsuppgiften? Då använder vi oss av Git för det. För versionshantering och någonting som heter GitHub då. En lagringsplats där ni lägger upp de olika versionerna. Och sen i samband med att ni gör övningsuppgifter, när ni gör examinationsuppgifter utom den sista då för sig, det gäller bara den första, så kan man då testa hur bra är er lösning, uppfylls de här kraven, räknar den rätt, gör den rätt, får vi rätt, om jag skickar in de här uppgifterna in till programmet, får jag ut rätt saker av det? Ja, det är det som testerna visar, så då använder vi oss av ett ramverk där som heter Mocka. Det är ingenting som ni heller egentligen behöver bry er om och installera, utan det här sker på automatik, mer eller mindre. Man kan ju alltid skriva saker och ting på många olika sätt, va? När vi skriver programkod. Precis som att, ja, tittar vi på böcker och öppnar dem så ser vi att det är olika typsnitt, lite olika indrag med stycken och avstånd mellan olika stycken och vad det nu kan vara för någonting. Alltså det finns en viss standard när man skriver böcker, va? Och den varierar ju från bok till bok eller från förlag till förlag. Precis samma sätt med JavaScript. Man kan skriva den här all kod på en enda rad och det fungerar jättebra, men oj vad svårt det blev att förstå hur det här fungerar. Då har man en kodstandard som vi använder oss av här nu då. Som definierar hur ska ni skriva kod egentligen. Och det är ett stöd för att ni ska skriva bra kod med hög kvalitet. Och den kodstandard som kommer användas av den som heter JavaScript Standard Style. Och det är väl ingenting heller som ni behöver installera. Eller? Ja, det får vi titta närmare på i guiderna då. Om det är någonting man behöver göra. För det hittar ni där en länk här nu då. Jaha. Rakt in i vår gitbok, vår kursbok, där vi hittar en rubrik som heter programvaror. Och då finns det någonting här som heter git versionshantering. Och det här är det ju bara följa de här steg för steg instruktionerna.
Och sitter ni på en Mac då, okej. Eftersom jag sagt sitter på Windows så var det ju den som hamnade som första default-fliken. Men kör ni på Macen då får ni väl välja den fliken och sen blir alla, så fort som vi har de här flikarna kommer det vara förinställd på Mac. Va? Så bara följ ni de här instruktionerna. Hur man bär sig åt steg för steg. Och så finns det lite exempelutskrifter. Och har man svårt att skriva saker och ting och skriva av rätt, ja, då är det väl händigt att vi kan kopiera det som står i det här fönstret då. Så det blir bara att klistra in det i någonting som är den terminalen som ni använder av, vad det nu är för någonting. Men det står också i guiderna vad det här är för något. Git, var det mocka, JavaScript och sen så hittar ni mer information där. Ja, just det. Så var det bara en bild kvar. Sen ska jag prata lite om kursens webbplats och så kommer jag dra över 10 minuter. Sorry Johan. Jag brukar alltid dra över hur jag än bär mig åt. Men i år ska det bli bättre. Efter den här introduktionen då. Okej då. Ja, när kan jag välja att plugga när jag vill då? Jag menar, allt finns ju inspelat. Jag behöver inte gå på föreläsning, jag behöver inte sitta på distans utan jag slackar här och jag är inte slackare som skriver saker och ting i Slack. För en slacker, det kan vara någonting positivt i den här kursen så länge som vi håller på och slacka här i Slack. Men en slacker, det är ju en slö person va? En slö person som inte gör någonting förrän det börjar bli för sent eller är för sent. Ja, det finns ju ingenting som hindrar egentligen. Teoretiskt. Att ni, jag skiter i den här kursen. Jag gör den här först om 15 veckor. Allting är ju inspelat. Jag kan väl bara säga så här. Så jävla bra är inte mina föreläsningar så att man överlever på att bara lyssna på föreläsningarna. Utan man ska utnyttja allting. Handlingstillfällen, examinationstillfällen. För det är lärande moment för dem också. För att verkligen lära sig det här. Och det är nu som vi i kursledningen har tid avsatt för det här. Va? Nästa, om 9 veckor eller om 10 veckor, då håller vi på med helt andra kurser vi i kursledningen. Ja, och ni också såklart då, förhoppningsvis. Så ni kan lämna den här kursen bakom er. Men utnyttja tiden här nu då. Och ställ frågor. Gå på handledningspassen, använd dem. Det brukar alltså vara som så att den första veckan, den andra veckan brukar det vara rätt så halvhyfsat. Och sen så sitter man då och pratar med 3-4 personer resten av tiden. Resten av veckan alltså. De som är smarta och utnyttjar de här tillfällena. Så var det någon fråga här då beträffande Git Editor. Vilken rekommenderas? Bash rekommenderas. När jag har gjort de här guiderna som finns då så förutsätter jag att man använder sig av vilken editor som helst egentligen eller vilken kommandoprompt som helst. Det finns lite olika att välja på, nämligen beroende på vilken plattform man kör. Kör vi Windows då kan vi köra Bash, Git Bash. Vi kan köra PowerShell, vi kan köra Command Prompt. Och de här kommandorna fungerar i vilken som helst av dem. Kör vi det i Mac OS och i Linux då har vi någonting som heter Terminal där. Där skriver vi alla kommandon och de här Git-kommandorna ibland kräver nämligen att det finns en editor kopplat till den där och vilken man ska välja där, det är smaken som baken. Följ standardinställningarna så brukar det bli bra. Och är det som så att man inte är nöjd med dem längre fram, då kan man fixa till det i så fall. Just när det gäller Git-editorn där så är det någonting som heter VIA. Ja, den är väl lite rolig att kriga med. Så förhoppningsvis behöver ni alla använda just den i den här kursen i alla fall. Jag kanske ska gå till den sidan istället.
Examinationsuppgifterna här nu då, hur går det här till egentligen? Det kom en liten fråga här. Läser man det här på distans? Eller om man läser det på campus så är det precis samma sak faktiskt. Det vill säga att det är 30 minuter man har. Och kör vi det här på campus, okej, då samlas man i korridoren utanför våra kontor eller i anslutande rum till dem. Och sen så får man då vänta då tills någon av examinatorerna kommer, tar en i nackskinnet och släpar in en på rummen och börjar plåga en massa frågor. Läser man på distans då har man fördelen att man slipper bli släpad i nackskinnet, utan vi kör allting via Slack. Och är det som så att inte Slack fungerar av någon anledning, då kan man använda sig av Skype, men det är ytterst sällan. Har jag 200 examinationer eller 300 examinationer på ett år så kanske det där rör sig om att det är kanske något enstaka tillfälle som inte Slack fungerar, utan jag är tvungen att använda Skype. Men det beror lite vilken plattform man använder. Ibland är det svårt att konfigurera Slack till exempel på Linux beroende på vilken distribution man har där. Och lite versioner och sådana här prylar. Men det är 30 minuter samtal runt omkring det som man examinerar. Och hur går handledningen till när man läser på distans då? Ja, på samma sätt. Alltså. Man går till Slack och anmäler sin närvaro där och talar om att man vill ha ett samtal runt omkring en fråga som man har. Och sen så när man har gjort det där så blir man så småningom uppringd av den handledare eller någon av de handledningar som sitter på distans. Så genom att skriva, liksom anmäla sin närvaro på något sätt här som vi kommer närmare in på när vi kommer till det här i Slack, så räcker man upp handen och på något sätt där som man, ja, jag har en fråga. Och sen så inleder man en konversation på något sätt, va? Okej. Vi ska titta lite bara här som hastigast på kom igång guiderna här. För de här guiderna, här finns det hur man ska gå tillväga punkt för kund, ditt alldeles egna GitHub-konto. Okej, okay. Vi måste så att säga, skapa ett egen resurs då, ett eget konto på GitHub, och så måste ni meddela det här oss. Det är bara att följa de här guiderna rakt upp och ner. Den länken har jag inte uppdaterat. Ja. Jag tror jag hittade alla i lördags förmiddag. Nähe. Varför det då? Det var ju jävligt dumt. Då går man med, anmäler man det här, va? Och så meddelar man kursledningen, det står under steg 1. Och sen står det någonting här, gå till organisationen på GitHub för att se inbjudan. Ja, det har lite egentligen med hur vi är tvungna att organisera saker och ting. För att ni ska få se den här inbjudan, då måste ni först ha meddelat kursledningen ett användarnamn som ni har för avsikt att använda på GitHub. Och när ni har gjort den där saken, då får vi reda på det här när jag gör mig genom lite handpåläggning då. Och sen genom ytterligare handpåläggning så måste vi ta och generera upp resurser som ni behöver, nämligen någonting som heter repositorier eller repon på GitHub. Och när allt det där är gjort, då går ut en inbjudan till er. Det finns de som redan har gjort eller kommit till det steget och undrar varför inte inbjudan har dykt upp, och det där har att göra med att Johan och jag innan sommaren inte hann göra färdigt vissa saker som skulle automatiserat allt det här. Utan vi får fortsätta på det gamla spåret, nämligen att det kräver lite handpåläggning. Och det där gör att det här tar tid. Och troligtvis kommer jag väl försöka innan jag går hem för dagen göra en körning på det här, så att de som nu har meddelat kursledningen enligt guiden här hur man ska göra det, sitt användarnamn på GitHub, de kommer att få tillgång till sina repon som finns då på kursens organisation.
Det är ingen som har fått det som läser kursen nu, förutom de som är omregistrerade som har gamla repron som de kan använda sig av. Men det är inga nya kursdeltagare som har fått det här än så länge. Utan det kommer vi att göra kontinuerliga körningar under de kommande veckan här och kanske till och med redan ända in i nästa vecka också. Men när vi har gjort vårt sak så att säga, då kan du hoppa på steg 2 i den här guiden. Men med utgångspunkt för kursens webbplats så kommer ni ha tillgång till all den information som ni kan behöva, som vi har lyckats lista ut i förväg i alla fall. För här hittar ni en länk till kursboken. Här hittar ni liksom direktströmningen av föreläsningarna, var någonstans det nu finns. Här hittar ni de gamla föreläsningarna och de kommande föreläsningarna som finns också. Ni hittar studieanvisningar också. Samma information som alltså finns egentligen på Gitbook då. Men jag har valt att spegla den här informationen eftersom jag är ny med MyMoodle och inte riktigt tillfreds med hur den här fantastiska lärplattformen fungerar. Så har jag valt att flytta mer och mer saker till Gitbook istället. Där det inte flimrar så förbaskat så fort som man klickar på en länk. Ja, med utgångspunkt i alla fall från MyMoodle där så kommer ni hitta länkar till materialet som ni behöver. Och okej. Studieanvisningarna. Ja, vi skulle ta dem här, ja, för det var lite roligare att läsa dem här tycker jag. Så vecka 36, det är den här kursveckan det, va? 3 stycken föreläsningar. Om vi nu räknar introduktionen här som en föreläsning så är det föreläsning 1 och 2. Okej, hur ska ni fortsätta arbeta? Ställ frågor. Ja, det måste man ju kunna göra. Och för att kunna göra det här på ett bra sätt då måste man använda sig av kursens Slack-kanal. Då måste man hämta hem Slack och installera den. Man kan köra det här via en webbsida också. Men det kan ni inte göra på det viset när vi ska examinera. För då kommer ni vara tvungna att dela ut er skärm och då måste ni ha den här klienten installerad. Och ställa frågor då i kursens kanal när man väl har fått ordning på det här med Slack, skapat konto och installerat det här också. Och så handlingstillfällena får vi inte glömma bort heller då. För jag menar, okej, ni kan ju ställa frågor i Slack-kanalen när som helst och både kursare och kursledning kan ju såklart gå in och svara på de där frågorna. Men får ni inte tillfredsställande svar där eller att ni har någon fråga kanske som är mer personlig karaktär, okej, då kan du kanske använda ett handlingstillfälle. Får ställa de där frågorna, va? Guider. Ja, ni ska läsa igenom och följa de här guiderna. Din alldeles egna GitHub-konto. Meddela kursledaren, ditt användare på GitHub. Installera de här programvarorna och sen kommer du igång med repro för övningsuppgifterna. Men den guiden, så kommer du igång med ett repro för övningsuppgifterna. Den kan ni bara göra när ni har gått med i den här organisationen då, som ingen har än så länge blivit inbjuden till. Men någon gång under veckan kommer ni kunna göra det i alla fall. Övningsuppgifter. Hello World, enkel edition. 2 stycken övningsuppgifter kan ni väl krama ur det kanske och göra, va? Jaha. Och sen så finns det såklart lösningsförslag till de här också. Som man kan gå in och titta på. Just den här är det väl inte så konstigt egentligen. Där ska ni skriva en sats. Det är den övningsuppgiften. Det här syftar mer till att ni ska komma igång med utvecklingsmiljön och sådana här saker. Där var vi någonstans och tittade. Okej, övningsuppgifterna är för svåra. Det är ju tecken på att ni inte har sett på föreläsningar eller att ni inte har läst kurslitteraturen. Gör det. Det står här. Är de för lätta då? Jag menar, det finns ju en del av kanske som har kodat tidigare som har skrivit en hel del, kanske till och med i JavaScript.
och tycker att fasen, det här är ju liksom en straffspark. Jag behöver inte liksom lära mig hur man får ut Hello World i ett konsolfönster direkt. Jag vill bita in i någonting svårare, typ examinationsuppgifter med en gång. Nej, gör inte det. Det är rätt som speciellt det här utvecklingsmiljön, alltså att konfigurera upp allting och verifiera så att det fungerar. Det här med att göra commits till GitHub och allt möjligt, vad det nu kan vara för någonting. Va? Så gör de inledande och första laborationsuppgifterna åtminstone innan ni är på examinationsuppgiften. Och sen så finns det lite svårare övningsuppgifter. Och vi har flest då på någonting som jag har valt att kalla A-nivå. Och sen så finns det någonting som heter B-nivå, inte så många, men de är lite svårare de här uppgifterna. Och sen de uppgifterna som är ytterligare lite svårare hittar vi på C-nivå. Så förhoppningsvis ska det, oavsett om ni är rena nybörjare eller om ni har kodat en hel del innan, så ska det finnas någonting här som ni har behållning av under den första delen av kursen. Och gör åtminstone minst en övningsuppgift, två övningsuppgifter om ni är duktiga, eller om ni tror att ni är duktiga, innan ni ger på examinationsuppgiften. Och examinationsuppgifterna, de är också publicerade. Det är två stycken, en som heter beskrivande statistik och en som heter 21. 21 kommer jag skriva om kraven lite på. Så börjar ni med den där imorgon så, ja, sorry. Då får ni ta och kolla in kraven ytterligare då. Jag ska skriva om den lite grann och förändra det där. Men här står det allting som ni behöver veta inför examinationen, som vi har allt material när kursen börjar i er hand. Det enda som jag inte har gjort riktigt färdigt här. Det är faktiskt studieanvisningarna. Där har jag bara skrivit de första fyra och en halv vecka, fem veckorna. Sen har jag inte gjort resten. Men det borde ge sig själv om man har kommit så långt. Men självklart kommer jag skriva anvisningar för samtliga veckor, så att ni vet vad ni, om ni nu behöver någon att hålla handen så att säga när ni ska plugga och på egen hand och se till så att det tid räcker till. Okej, det var en fråga angående schemat här. Jag ska bara hitta själv här också. Schema var det. Och det här är ju inte något personligt schema som ni får upp här, utan det är ju ett schema som gäller alla läraktiviteter i kursen. Ni är ju lite olika grupper, va? Och då ser vi ju vad som händer den här veckan här. Just nu så håller vi på att dra över 16.00. Den börjar närmast fanns en halv fem. Ja. Men hur som helst, det är föreläsningen måndag 13.15, så är det föreläsning på fredag vid 10.15. Och sen så är det handledning. Eh, 10.15 på onsdag och 8.15 på torsdag. Och det är ju jäkligt lätt att förstå vem det är som ska gå var någonstans. Det måste jag fixa till så att det står någonting annat än 61.017 och 61.018 respektive 61.015 och 61.016. Det är ju intuitivt uppenbart vad det där betyder, va? Nej, jag tror det är UDN på onsdag och VP på torsdag. Om jag uttrycker mig så. Då har ni handledning. Jag ska se om jag kan få in det här, men jag tror inte jag kommer få in den textbeskrivningen här i schemat, utan då blir det NGVEC och NGUDM eller vad fasen det nu står för någonting. Ja. Jag läser detta som en fristående interaktionsdesign. Ska jag välja då? Läser man det här som interaktionsdesigner till exempel, så har inte vi någon aning, eller jag har ingen aning om hur ditt schema ser ut. Då väljer du det som passar dig. Men jag förväntar mig att man ska dyka upp på båda tillfällen utan ett av dem. Men det spelar inte en lång dyken eller? Förlåt? Vi är inte fördelade i någon speciell dag eller? Nej, alltså det är de som läser webbprogrammerarprogrammet som är på torsdagar tror jag i det här fallet. Och sen de på onsdag så tror jag det är. Ja. 15, 16 har jag för mig att det är UDM nämligen. Och 17, 18 det är VP. Mm. Så UDM, alltså fortsättningsvis efter den här första veckan, så är det tisdagar är det alltså UDM och torsdagar är det VP. Och det kan jag säga så här, de första veckorna här, första veckan och kanske andra nästa vecka också,
respektera det här. Hur det ser ut sen de kommande veckorna, om ni beter er som ni har gjort alla andra gånger eller som era företrädare har gjort alla andra gånger, så struntar ni i handledningen. Det vill säga, det brukar vara rätt så tomt både på distans och på campus. Motbevisa mig i år, snälla. Dyk upp på de här tillfällena och fråga livet ur oss. Och varandra för all del också. Det är en enorm fördel att plugga i grupp, och ni här på campus får hjälp med det här, nämligen att ni kan fysiskt samlas här, va? Ni som är på distans, det är en lika stor sanning där också. Ni kommer alltså att bli en del, skapa grupper som ni kommer att kommunicera inom också. Försök inte klara av den här kursen på egen hand. Min erfarenhet som har hållit på med det här alldeles för många år, sedan 92 är det väl nu, är att de som väljer att plugga i en grupp, de klarar av det här. Ensamvargar får väldigt mycket svårare att göra det. Ensamvargarna, de kanske klarar sig också, men det är en större framgångsfaktor att plugga i en grupp på något sätt. Använd handlingstillfällena för att bilda de här grupperna, ni som är på campus och för all del även ni som är på distans också. Jaha, shit. Ni ska vara på max. 16.30. Ni får springa. Men imorgon 13.15. Då ska jag sluta 15.00.